Svenska Blå Stjärnan är en frivillig försvarsorganisation som främst arbetar med smittor inom lantbruket. När pandemin startade var vårt fokus primärproduktionen och våra medlemmar var redo att ställa upp. Lantbrukarna har klarat sig bra under pandemin. Vi har stöttat äldre lantbrukare till exempel som assistenter vid veterinärbesök. Och i höstas var vi redo som resursförstärkning vid ett utbrott av fågelinfluensa. Svenska Blå Stjärnan står redo att rycka ut i framtida kriser.